attendant. När vi båda var på kreativa stipendier i en liten stad som heter Kavala. Frilansar ju och jobbar dag och natt. Och Anna är ofta borta på kvällarna och kommer hem. Och jag jobbar på natten ibland och då sover jag när hon kommer hem. Du brukar säga att det är jättebra när jag är sjuk. Ja, det är jättebra. Ja, absolut. Precis. Då behöver hon det på ett annat sätt. Liksom. Det blir mer tydligt.